Så, det blir nog bra. Tjena allihopa! Nu är det dags för en ny liten video. Jag har vabbat hela veckan och jag har inte haft någon möjlighet att befinna mig i garaget eller någonting sådant. Gud vad snett kameran är. Sitter mina. Ska vi se. Så, kanske. Ja, ish. Jag ska till den goa, glada vikingen idag och hjälpa han med... han håller på med julkalender, så jag ska, ja, ska hjälpa han lite med den och ska väl göra lite roliga grejer. Vi får se vad jag kan filma och så när jag kommer dit upp, men ska försöka filma så mycket som möjligt men inte avslöja allt för mycket heller om vad julkalendern handlar om. Men sen har jag ett problem också. Vi, som ni ser, vi kör ju V15 idag. När jag skulle byta tändstift på den här bilen så var, och jag tog ur det ena tändstiftet, så var det alldeles kritvitt. Det var precis som någon hade doppat tändstiftet i en spann med vit färg. Och så ska det ju inte vara. Så jag misstänker att min lambdasond är kass, för motorlampan lyser också. Och jag har läst mig till att om tändstiften ser ut så som de gör, så är det att bilen går för magert, på för mager blandning. För det som inte vet vad en lambdasond gör, så känner den av avgasvärdena, hur mycket luft den har och hur mycket bränsle den har i avgaserna. Vi ska titta på det idag, för han har ju en sån som felkortsläsare. Så vi ska ta och se om inte han kan hjälpa mig med det. Så nu, nästa destination, Habo. Nu kör vi. Vad har vi här då? En 2 Magnum, 42 grams laddning. Jag ska be för att ha hörselskydd, tror jag. Nu ska vi ha hörselkåpen. Kolla vad gullig jag blev. Jag tuggar redo. Den försvann. Vill ni se när pumpan smäller, så får ni se hans julkalender. Det här smaljer faktiskt jävligt bra. Ja, det gjorde den. Jag har röka gula. Jag har röka gula. Jaha, så du fick det? Ja. Den blåa borta. Oj! Oj, jävlar, snurrar den!
snurrar fortfarande. Nu, nej, nu snurrar lite grann. Ja. Det är nog gängbaj på den. Ja, vad coolt att du funkar det. Jag vill skjuta på min vita igen. Åh, igen! Ja, jag får vänta till att snurra färdigt här då. Jag trodde aldrig det skulle gå att få dem att snurra. Jag var helt säker på att plasten på dem bara skulle gå sönder. Men när man träffar precis i kanten då går det. Allihopa har jag gjort. Vi är laddade och klara. Kör vi. 1, 2, 3. Det var kul. Skjut inte på den som ligger. Ser du SD-kortet? I datorn eller? I kamera. Går det att göra? Men försvinner inte all data då? Jo. Jag har filmat ganska mycket uppe i skogen. Ja, men sen. Ja, det kan vi göra. Ja. Nu ska vi felsöka den här jävla bilen. Och som jag sa till er innan, tändstiften såg inte allt för vackra ut när jag skruvade ur dem. Och jag misstänker att lambdasonden är kass. Till min hjälp har vi här den skäggige vikingen. Ja, och Vida, Volvo Dice. Ja. Så vi går till botten med det hela. Jajamän. Se vad det är för fel och ge Anders en dom här nu. Ja. Jag är lite nervös, men jag tror det är lambdasonden i alla fall. Men vi klipper tills vi har kopplat upp systemet och allting sånt, så får ni se diagnosen sen. Så, då var OBD:n ansluten. Och vi ska starta upp Vida här nu först. Sen så, du kan stänga dörren där om du vill. Då får vi lite, så sparar vi på den lilla värmen som vi har i bilen. Så vi ser om vi hittar någon bil här inne nu. Vi hoppas det i alla fall. Ja, vi är. Så här får jag upp ditt chassinummer och ditt VIN-nummer. Och alltihopa, din motorkod. Mm. Och allting. Så nu går vi in på diagnostiken här. Kan jag filma på skärmen? Ja, kan du göra. Yes. Nu har vi hittat ett fel här som är väldigt misstänkt för hans check engine-lampa. Och vi ser det bränsletrycksgivare för hög signal. Så nu går vi upp i information här. Reparation. Borttagning, byte, datesättning och så kommer vi direkt hit till hur man ska byta givaren. Så står det utförligt steg för steg här. Och vi kan även... Vi får även bild på den där. Vi får även en bild på den och ett artikelnummer på själva delen. Då ska vi, ja, där ja. Så ska vi kolla symptom här nu. Felsymptom här på denna bränsletrycksgivaren är ju en hel del här, men vi har ju en här nere. Varningslampor och signallampa för funktionsfel, check engine lampa, indikation. Och där har vi till att min motorlampa är tänd. Där har vi anledningen till att motorlampan tänds. Ja. Så en bränsletrycksgivare, så är bilen fit for fight igen. Okej. Okay. Nu ska vi kolla vart den sitter någonstans också på bilen. Reparation som vi går in på. Och här så ser vi precis var den sitter. Det vi behöver göra är att ta bort skruvar till transmissionskåpan, dränera bränslesystemet, ta isär ett kontaktstycke och byta själva givaren som sitter med en Torx. Och den sitter ju på själva fuelrailen då? Ja, eller där omkring i alla fall. Men den bör ju sitta på fuelrailen. Så nu är vi klara i datorn och så kan vi ta en liten titt under huvudet. Ja, ska vi stänga av först eller? Det kan du göra. Vi poppar upp huvudet här då.
Alltid lika pinsamt. Där lär mig aldrig. Och som vi kan se så sitter den här. Så då får vi skruva loss. Det här gör ju vi i samband när vi byter tändstiften. Då tar vi loss hela den här. Lossar de 10 skruvarna. Sen sitter det 2 skruvar på insidan. Och övre delen till transmissionskåpan. Ja. Och när du har lossat detta så kommer du åt fuel railen och kunna tömma den på bränsle. Ja. Sen är det kontaktstycke där. Ja. Och någon liten torkskruv som vi såg på bilden där inne vidare. Den sitter där. Så där är själva felet. Det ser ut att vara ganska lätt att byta. Och vi hittar ju en på Autodoc för 420 spänn. 420 spänn. Det är bra mycket billigare än Lambda sonden som du misstänkte i alla fall. Precis. Och där har vi ju, här sitter ju en ventil. Där vi tömmer systemet. Ja, jajamän. Precis det där, som, ja. Det ser ut som en cykelventil. Ja. Men det får man ju vara försiktig med så att du har ordentligt med trasor och sånt där. För det kommer ju spruta ut bensin och sådant. Hur lätt som helst. Ja. Ja. Och vi sätter väl stopp för den här videon här. Nu ska jag Mackan här, vi ska gå in och baka pepparkakor. Ja, vi ska baka pepparkakor. Och vad det är för pepparkakor, det får ni se på hans kanal i hans julkalender som kommer i december. Och du kör ju ett avsnitt för varje dag. Ja. Fram till julafton. För de som inte är så känsliga. Precis. Så in och kika där i december så får ni se vad vi gör då. Men tack för att ni kollar på den här videon. Så syns vi i nästa video. Ha det grymt. Hej då. Hej då.